sätter det fritt bara, så det är bara att man... Om man nu, ska vi se om man tittar hit. Jag ska köra om honom bara så man ser, så jag kan följa med på bild på film. På, ja, exakt, bara köra förbi honom. Så här, glida förbi.
Jag tror att jag har en film som visar att det kollar nu.